och jättevälkomna ska ni vara till det andra kosläppet av 3. Vissa av oss kanske sågs förra lördagen när vi var i södra delen av Sverige. Och vissa av oss kanske ses för första gången idag. I vilket fall, supervälkomna ska ni vara. Och supervälkommen Josefin. Tack. Som förlorade förra veckan. Haha, kul. Ja, Roligt. Jag är rolig. Humor har du. Tack. Ja. Vi står alltså här mitt i en gigantisk hage som ni ser för att om cirka 30 minuter starta igång dagens höjdpunkt, kosläppet. Ja, och det är ju så att vi lever ju i speciella tider just nu. Så tyvärr kan inte ni komma hit och se det här live. Vilket är jättetråkigt. Men då gör ju vi världen en tjänst och helt enkelt sänder det live till er istället. Exakt. Så vad tog du med dig från förra veckan? Från förra veckan, alltså jag fick lära mig hur mycket, alltså kor är stora djur, men de kan hoppa något så ofantligt högt. Alltså de har gummi, alltså Ja, de de är hoppar hoppetossiga. nog en god Ja. meter. De är glada. Väldigt. Du då? Nej, men bara att jag trivs så bra på en gård. Nära djur, bara kanske blir en bonde av mig. Ja, men det tycker jag. Ja. Och vi är ju på en ny gård nu, men för er som inte var med oss förra veckan så såg det ut så här. Vad packar man ens till ett kosläpp? Och vad säger man efteråt, när allt är klart? Snyggt släppt, korna! Släpper de korna? Tänk om jag kommer sabba det här. Hej och jättevälkomna ska ni vara då till kosläppet! Ja, nu är det dig själv på dansgolvet. Nej, det är inte. Men det låter inte som ett bra ljud. Nej men gud, du skrattar! Jag tyckte det där var jätteroligt. Det var någon som slickade mig i nacken. Vilket djur gillar mjölk mer än alla andra? Koalan. Det är alltså Hampus som vunnit det här och tyvärr men ändå kul blir dagens kosläppsassistent. Alltså jag får släppa ut kor. 3, 2, 1! Vi är äntligen på väg till det andra kosläppet av 3. Hur känns det? Ja men det känns jättebra. Är man då bättre? Alltså den här gången? Ja, jag känner mig lite mer förberedd och redo. Jag är taggad i alla fall. I det här programmet ska Hampus och Josefin utmana varandra i olika tävlingar och lära sig mer om bondelivet för att se vem som blir årets kosläppsassistent. Vinnaren får i slutet på varje avsnitt vara den som hjälper bonden att släppa ut korna i hagen. Vi ska också självklart baka kanelbullar och det gör vi med vår favoritbagare Elliot. I dagens avsnitt får vi hälsa på oss Joakim, Åsa, Oskar och Kajsa-Stina. Det viktigaste för mig på gården, det är att alla mår bra. Både människor och djur. Jag vill att alla ska liksom vara runda, vara varma i hjärtat och ha allt det de behöver. Det är absolut viktigast för mig. Man måste älska djuren och det man gör, det är det viktigaste. Vilja jobba med djuren och naturen. Det är naturen som ställer våra villkor. Välkomna Hampus och Josefin. Nu får ni börja bli beredda. För här kan vad som helst hända. Sen vet vi inte riktigt vad som händer. Blir Hampus och Josefin, blir de aldrig tossiga och springer efter kossorna? Det vet vi inte. Nej, de kanske får springa i benen de också. Och här står vi nu med bonden och experten själv, Joakim. Hur är läget? Ja, man är nog alltid lite nervös. Jaså? Ska ju ändå släppa korna. Ja, det är så. Och du och jag har ju Spännande. träffats förut. Ja. Jag har ju varit här och lärt mig mjölka kor. Vi har ridit västern, fångat hönor. Du lärde mig hugga ved. Är du inte glad att ha mig tillbaks? Det har varit en stor glädje att få tillbaka dig hit. Ja, men tack så jättemycket för att vi får vara här på din underbara gård. Och du är ju inte bara expert här idag. Du är ju också då lite domare kan man ju säga. Ja, För jag och Josefin ska behövas. nu köra då kosläppsassistentsmästerskapet Ja. här som Josefin förlorade som Aha. jag kommer ihåg. Ja, och då kul. får du vara med och döma lite här ifall vi blir oense under tävlingarnas gång. Men har du haft en assistent förut någon gång här på gården? Nej, det blir en ny upplevelse. Men jag tror att vi ska överleva. Hoppas det. Kommer det gå bra för oss tror du? Om oss? Hur Du är känns tveksam. det? Om vi? Nej då, Stor tvekar nu retas här. jag med er. Jag tror det kommer gå jättebra. Tack. Jag är trygg med er. Grymt. Ja, vad Ni bra. är duktiga. Men- Vi märkte ju förra veckan här att det kunde gå väldigt fort när man släpper ut korna. Alltså det är mycket fart. kraft liksom. Hur många är det som ska springa ut idag? 80 stycken. 80 stycken kor. Är du nervös? Det är en del. Ja, det är som jag säger, det är alltid en liten sån här nervositet när man ska släppa ut korna. Ja. Det är ju
staket, kor. Och de är glada och ystra. Men då, och det är mycket energi i Det det. är jättemycket energi. Ja. Och som sagt, när de kommer skuttande så då... Ja, ett staket säger ju inte alltid stopp. Men alltså, som bonde kan man ju jobba med otroligt mycket. Vad var det som gjorde att det blev just kor? Alltså, jag är uppväxt på en grisgård, men mina släktingar hade kor och kor är ju de är mysiga djur. De är söta och väldigt trevliga, mycket känslofulla. Man kan ha väldigt kul med kor och det är ett roligt arbete. Ja, det är väldigt kul att vi får vara här hos dig idag, Joakim. Och nu är det ju alltså så här att vi ska gå vidare med utmaningar för att kora dagens kosläppsassistent. Ja, så att det som händer är att vi får in brev där vi då har utmaningar. Och vi vet inte vad det är för utmaningar. Det vi vet är ju att vi ska samla poäng. Ja, Är du redo? jag är redo. Då öppnar jag första brevet. Vi öppnar brevet. I första tävlingen står det så mycket som: framför er så har ni då en burk med utmaningar som är förknippade med en bondgård. Dra en lapp, läs den för din motståndare. Utmaningen måste klaras av på 7 sekunder. Den som klarar flest utmaningar på 1 minut vinner. Lycka till. Okej, Okej, vill du börja läsa? jag tar för mig Okej. av burken. Jag har 1 minut på mig. Okej. Så många som möjligt, 7 sekunder på varje. Är du redo? Jag är redo. Vad sa vi? Bonderelaterat? Okej. Okej. Sjung en rad ur en låt där ordet lamm finns med. Lamm. Bä, vita lamm. Har Ja. du någon ull? Bra. Bra. Snyggt. Kör. Okej, nämn 5 djur som inte lever i Sverige. 5 djur som inte lever så här, tiger, lejon, Oj. leopard och jättelånga ormar. Jättelånga ormar. Ja. Du klarar det. Räkna upp 4 ingredienser som finns i klassiska kanelbullar. Kanelbullar, kanel, mjöl, Bullar. mjölk och lite ägg. Är det mjölk? Det är Okej, rätt, det är rätt. Nu då, gör 5 djurläten du kan höra på en bondgård. Mu, ma, nej, mu, kvack, nej, ja, mu, Ja, men det- kvack, bä, Du är duktig ändå. nej, Tiden okej, är inte på den då. ute. Nej. Men vi fortsätter med en till. Fortsätt meningen tjuren Ferdinand älskar att... Sitta under sin korkek. Typ. Nej, Nej, Ferdinand älskar att... vad gör han? Nej, vad var det Tiden är då? ute. Det är lukta på blommor. På blommor. Ja, Ja. han älskar att lukta på blommor. Okej då, förlåt. Josefin, Ja, är du redo? jag är redo. Okej, då är det 1 minut på dig också. Gud, förlåt. Så snabbt som möjligt, men Okej. 7 sekunder på varje fråga. Är du redo? Jag är redo. Okej, klara, färdiga. Nämn 4 frukter eller grönsaker som börjar på A. Apelsin, ananas, ha. Ha! Va? Nej, det klarar du inte. Du klarar inte den. Synd. Men gud. Nämn 3 Disney-filmer. Titlar. Men jag kan ingen Disney. 3 Disney-filmtitlar som inkluderar djur. Nej men va? Jag får hjärnsläpp, jag Kom blir så igen. stressad. Kom Tarzan. igen. Nej, men, ja. Pocahontas har kanske några djur. Nej, ja. Eh. Tiden är ute. Synd. Lejonkungen. Nej, okej. Lejonkungen. Sjung en rad ur älsklingarna. en låt där ordet ko finns med. Jag har en ko, stor fluffig ko. Det är Kajsas ko. Alltså filmen. Ja. Serien. Var det där en Ja, låt? men det Okej, klarar jag. Jag trodde du hittade på den själv. Nej. Nämn 3 landskap i södra Sverige. Nej men va? Geografi nu också, vad är det här? Södra Sverige, Södertälje. Nej, men, jag går hem. Det här... Nej, okej. Du klarar inte den. Sista Nej, lappen. ingen Är du med då? Räkna upp 3 saker eller ord som börjar med ordet ko. Va? Ko. Ko. Som börjar med... Kos. Jaha, ko. Kosläpp. Klarade jag en enda fråga? Jag tror inte det. Nej, Josefin. Synd där. Det är då Måste jag öva som på att blir hantera press. vinnare, va? Eller hur? Du är vinnare. Jag Ja, är det var faktiskt välförtjänt. Applåd till mig Jag själv. känner. Ja. Snyggt jobbat. Jag leder då. Det är ungefär 20 minuter kvar till kosläpp. Och jag vet att ni alla är taggade på kosläppet. Ni är taggade på att veta vem som vinner. Men vad vi är mest taggade på, det är ju såklart kanelbullar. Förra veckan så var klassiska kanelbullar på schemat. Ja. Och det är det även den här gången av våran alldeles favoritbakare Elliot. Och idag ska han ge sig på kanelbullar. Men en liten egen variant Ja. skulle jag ändå säga. Spännande. Det blir kanelbulletårta. Smaskigt. Så kör hårt Elliot! Ja. Okej. Kattebomba. Kanel. Kanel. Kan du stapla då? Nej. Jäst behövs. Och sen det viktigaste av allt. Guld. Precis. Smör. Ägg.
Abracadabra, simsalabim. Jag borde det. Du super mega dig. Kavla, simsalabim. Här. Och sen sover i din lugna hage. Smart. Den vassaste delen. Bra, så lite till. Bra. Och så sprider du ut över hela. Så! Oj! Wow. Vilken tjock del. Nej, inte så stor. Baka liten, baka, rulla, liten bulla och pusha den ner. Oj, vad fin den blev. Färdig. Så, då är Bra. färdig. Och så kan du ta och spritsa. Vad tror du kossan svarar då? Snyggt! Oliver, ser det gott ut? Vill du följa med på business med mig? Och det där verkar man kunna bli. Hallå, du får inte slicka på fingret. Du får äta upp det. Tack så jättemycket Elliot, du är helt fantastisk. Och receptet hittar ni såklart på Arlas YouTube-kanal längst ner i beskrivningen där, så kolla in det. Yes, och nu är det ju ungefär bara 15 minuter kvar till kosläppet. Halvtid. Och förra veckan då fick vi lära oss att kor de trivs lika bra ute som inne. Om det till exempel regnar då kanske de inte brukar vilja gå ut. Och är det för varmt ute och då går de gärna in. Så att nu när de släpps ut, klarar de sig helt själva då? Eller kan du göra något speciellt för att de ska må så bra som möjligt? Framförallt ge dem tid för att boa in sig liksom. Så att de får komma in i sin lunk igen. Alla korna har ju egna turer som de vill gå. De vill mjölkas vissa tider och äta vissa tider. Men skulle du säga att det är mer eller mindre jobb när du har dem inne eller ute? I stora drag, det är annorlunda jobb. Det är lika mycket jobb kan man väl säga. Jag måste ju fortfarande göra rent på deras bäddar här inne. Och nu till en början så måste jag även gå ut och hämta några kor som blir lite sena till mjölkning. Ja, just det. Hur är det annorlunda då? Det är att du måste... Är det mer motion då liksom? Måste man springa mer? Ja, jag fit jobbar då? ju gärna med både vallhund och häst. Så jag, Hjälp, lyx. jag beordrar dem och de utför gärna arbetet. Du gillar inte att träna? Jo, nog rör man lite på sig emellanåt. Det måste man ju. Måste ju hinna med dem. Men hur är det nu när de springer ut? Skapar de sin egna lilla spot i hagen, reserverar sina kvadrat och gör lite extra mysigt? Eller liksom... Nej, jag kommer dela in hela det här fältet sen nu i små foller. Så att de kommer få en egen ny liten buffé, eller de kommer få en ny buffé varje dag. Så då byter jag folla och då kan gräset återhämta sig och korna får perfekt fin mat varje dag. Men vilken är din mest intensiva period på året då? Alltså när är det mest jobb? Det är ju framförallt runt skördarna. Skördarna? Ja, när vi klipper gräset och ensilerar det. Då ska det ju hackas och läggas in i tornkilosarna eller lägga det i rumbalar. Men Josefin, vad säger du? Den där poängtavlan, vill du... Ja, alltså jag måste jobba på den nervositeten som dyker upp när det är så fort det är tävling. Ja. Det är då dags för brev. Ja. Brev, och det är nummer 2. Så då får vi se vad det blir för tävling den här gången. Yes. Nästa tävling testar då era bondekunskaper. Framför er har ni då frågor relaterade till en bondgård samt välfyllda vattenballonger. Spännande, kul! Vad roligt. Läs frågorna för varandra. Svarar man rätt så får man kasta ballongen vidare till den andra. Svarar man fel måste man behålla ballongen och få svara på frågorna
tills man har rätt. Den som råkar fånga ballongen och då får den sönder, den går sönder på en, det blir vatten, Ja, då har man bra. självklart förlorat. Och tävlingen pågår då i 2 minuter och hur många rundor det blir, ja, det beror på hur skickliga ni är. Så det är vattenfest, Okej, vattenskoj. kul. Pepp. Är du redo då? Okej. Vem vill börja? Ska du börja? Jag ska ta en liten ballong här då. Ha! Då ställer vi oss här någonstans. Ja. Då läser jag frågor Okej. och svarar du rätt får du kasta den till mig. Svarar du fel då får du behålla den. Och så Okej. kör vi så tills den spricker. Okej. Okej, är du Okej, med? ja. Klara? Eller vill du säga klara, färdig, gå? Klara, färdiga, gå! Okej, hur många magar har en ko? 4. Nej, okej. Oj. Okej, kör. Ja. Vad kallas en ko som inte har fått en kalv? Kriga? Ja, hej! Ah! Traktorer delas in i traktor A, B, beroende på hur snabbt du får köra. Hur snabbt får en traktor A köra? Vad är det? 40 km i timmen. Hur visste du det? Ja, kör då! Okej, kör. Just det. Från början var morötter inte orangea utan de hade en annan färg. Vilken? Grön. Ja, Fel. Kons näsa kallas vad då? Mule. Var det? Snyggt. Snyggt. Bra jobbat. Kör på mig. Nej, det är jag som läser. Det är du, Det är det är jag du. som läser. Får man ha... Får har bara... Får ett djur. Får har bara framtänder i underkäken. Sant eller falskt? Va? Vad kan det? Sant kanske? Ja, det är sant. Sjö. Nej men åh! Det Du går måste ju inget ta bra. i! Ja, kör. Hur många mjölkkor finns det cirka i Sverige? 300 000. Snyggt. Är det rätt? Rätt. Ja. Det där var faktiskt bra. Okej, men jag ska ta ny nu eller? Alltså Kör på, din jag lilla hinner till. Jag göke. hinner till. Är du med, Josefin? Ja, men Är gud, det är du. potatis en stenfrukt? Ja. Nej, det är rotfrukt. Gud, det är typ en jordgubbe. Okej, har kor mjölktänder? Ja. Ja! Nej, Nej men gud, det där kunde du inte ens ta. Jag Vi ville hinner bara till. hämnas. Ta upp en till ballong. Jag Du ville bara börjar. hämnas. Okej, vad är tröska? Och... nej men gud, vad krånglig fråga. Vad kallas en hornhäst? Sto. Okej. Vad betyder ordet laktos? Laktos. Det är någon ämne i mjölk man får ont i magen av. Fel. Okej, ska vi se här då. Raps och rybs är båda oljeväxter. Ja. Sant eller falskt? Sant. Ja, det stämmer. På vårat bord, hörni. Jag vet inte vem som är vinnaren här, Jocke. Vad tycker du? Det är Är det ju väldigt lika nu, lika, va? eller? Ja, det är väldigt lika här. Vad tycker du? Ja, vem ska vi säga här? Du får ju välja Ska själv. vi säga? Jag skulle nog nästan säga att jag sätter nog en på Josefin. Är det sant? Yes! Okej då, snyggt jobbat Josefin. Tack. Grattis. Tack. Bra Josefin. jobbat. Då är alltså ställningen då 1-1, helt enkelt. Och förra gången så fick vi... Vad fint det blev. Tack, jättefint. Ja. Förra gången fick vi lära oss helt enkelt hur man närmade sig korna. Vi fick ju lära oss att de kunde känna av hur man mår, om man var stressad. Att man kanske skulle råma lite innan man går in och säga hej hej. Men visa att man är närvarande. Ja. Och den här gången fick vi också närma oss korna, lära känna dem lite. Men ännu mer hands-on skulle jag säga. Vi fick faktiskt se och besöka kornas massageborstar. Jag vill ju veta, alltså, kan man säga att korna typ ska få spa-behandling från den här? Ni har ju en sån här massagegrej. Är det liksom som lite spa för dem då? Det är en koborste. De kan ju gå dit och putsa sig, göra sig lite fina. Ja. Och göra sig fina själv. Pedikyr, ja det är som att gå till frissan ungefär. Du går dit när du... Men jag går pedikyr. Ja, Ja, det gör jag det var absolut. inget. Gör det ganska ofta. De är där hela tiden. Jag känner. Det är som en piassavakvast. Men gud, man kan tänka att det här nästan är jätteskönt att klia på så här. Ja, men det är Lite som sträv en, för min smak, men... Det är som en spikmatta. Ja, men... Nej. Jo. Jag ligger på det jätteofta. Det är det bästa jag vet. Ja, man blir varm i ryggen. Alltså nästan varje dag, jag skojar inte. Och öka blodflödet. Nej, men det är så skönt. Det är Det finns skönt. ju även för nacken. Men det är Så att, exakt det är samma sak. Ja, jag är en ko. En liten spahörna. Så de har den här massagegrejen och så har de en saltsten där. Och så, vad gör de mer? Det är vattenkar här. Ja. Så har de ju liggbåsytor. Så här kan de lägga sig och Det var mysa mysigt. lite. Det är ju en gummimatta med skumgummi emellan. Så att de ligger väldigt mjukt och skönt. Det känns som att du gillar sen att skämma spån. bort dina kor. Ja, Ja, men det är ju Det det jag måste lever man. på, att skämma bort dem.
Det är det bästa som finns. Men alltså, den här gula fluffiga saken, hon älskar ju den. Men liksom varför? Kor är väldigt renliga utav sig. De vill ju att det ska vara rent. Och sen är det kanske sådär att kanske inte har någon annan kompis att klia som mig just nu. Då kan de ju gå hit och klia. Det är perfekt. För att de putsar varandra jättemycket också. Jag mjölkade dig för några år sedan. Är det hon du har träffat? Ja, Hon har vuxit. hon har blivit en stor dam nu. Jag har mjölkat. Okej, mjölk. Jag har en nära Ni har en relation. Men det är väl ändå en nära relation? Ja, jag Mjölkat säger inte. Det är det verkligen. De gillar mig. Ja. Varför? Och sen ser man, också. de tycker att du luktar gott. Ja, det är det. Man går där och skrapar och helt plötsligt så får man en putt eller någon stångar till den. Och det är oftast inte utav att de vill vara elaka. Det är faktiskt för att de bara vill ha uppmärksamhet. Så att man får ställa sig och kela lite med dem. Här har vi en ko förresten. Hon är väldigt speciell. Jaså, berätta. Alltså, om man inte ställer sig och kelar med henne, Då får man en buss. då får man sig en riktig stångning. Men det är bra. Så här- Men det är bra. Man ska ta för Så sig. här vill hon att man ska göra varje gång man kommer förbi henne. Kommer Jag förstår grejen. Du förstår grejer. Grejen. Det blir en hel skön lugg där. Beskriv då. Berätta Ja, men känslan. alltså, det är som en massage. Det är verkligen en massage. Hej, du slutade min tur. Vad gör han för tokigt? Snor han ner en massagestol? Oh! Det är jättesöt. Rekommenderas starkt. Vi såg ju nu att de här massageborstarna är ju automatiska. Har du något mer kul i kostallet eller här på gården som liksom är teknik och sköts automatiskt? Ja, alltså man har ju mycket teknik till sin förfogande. Jag har ju liksom robotmjölkning. Det är automatisk utfodring. Och det är, så de får ju både grovfoder och kraftfoder får de ju automatiskt själva. Men är det liksom bara positivt eller finns det några nackdelar också? Vad är det bästa med det? Alltså teknik är ju teknik. Ja. Det är ju en sak om man gör det helt själv, handfast. Men teknik, Kan spöka. internet, Va? teknik, ja ni vet ju hur det är med teknik. Det är som det är med teknik. Ja. Ställningen nu i den här extremt viktiga tävlingen om att bli kosläppsassistent är nu 1-1. Spännande. Det är extremt spännande. Det är lika alltså. Ja. Det är Och jävligt. Jocke, vem tror du vinner? Passar nu. Ja, tänk dig för nu Nej, hur men du Jag svarar. vet inte om jag vågar svara Jo. än. Nej, han Vi är så behöver snälla. kanske inte svara. Vi kan Nej. istället ta reda på det. För Okej. då har vi då ett till brev. Okej, är du med Josefin? Jag är med. Redo. Tävling nummer 3 är då en stafett i 3 steg. Ja, framför er så har ni då all rekvisita ni behöver för att vinna tävlingen. Slå först de 3 spikarna i så fort ni kan. Blås därefter i Nej, men grässtrået gud, det kan- tills bonden okej. godkänner ljudet. Avsluta med rockringssegrans på minst 5 sekunder Okej, och värm slå upp sedan höfterna. i plingklockan. Snabbast vinner. Det här ska vi väl klara av, va? Ja. Okej, så det är alltså spik, sen gräs, Okej, sen spik först, ja. Inte gräs. rockring. Spik först. Ja, Och den som vinner, den vinner kanske nu då. Ja. Okej, vill du starta oss? det här är ju Det här är avgörande. ju final. Så, ja, Josefin, Okej. låt bäst. Klara, Ja, du får säga klara, färdiga, gå till oss då helt enkelt. klara, färdiga. Varsågod och börja. Okej. Ja, jag vet inte. Ja, men titta, det här går. Ah! Nej, men det är ju jättetungt. Nej, men, varför är snälla, du så Sven! bra? Du får inte vika. Nej, men det var inte meningen. Du får inte vika Men Hampus, spiken. hur går det? Du är som blixten. Den Snabb, viker men sig. träffar Missar jag aldrig samma istället? ställe 2 gånger. Måste jag vika upp den här? Ja, men varför ska man spika? Finns det inte Nej, men spikmaskiner idag? Hampus, ska jag stå och vänta lite Men med vad dig så att det gör du? blir Behöver du lite vänta? tävling här? Bonde, är jag godkänd på det här? Ja, Eller ska... vika upp den här Det blir lite grann. gnistor och Vika dina upp den lite spikar. grann där. Åt andra hållet, så är han. Där är Det han. här är så löjligt. Men alltså, Hampus, hur går det? Alltså, Josefin, nu får du men ner varför den är du igen. så Tänk bra om du på det kommer här? ikapp. alltså, förstår du hur besviken min pappa är på mig? Ja, Alltså, förstår det. han sitter hemma och bygger terrass. Geografi Jag kan gå hem. Jag tar spiken. Kom igen då! Nej, men den vill verkligen ner. Men Hampus, de är ju inte ens nere. Hallå? Men de är typ nere. Nej, det är de Alltså, inte. ska du ha ner dem perfekt, du Nej, menar? men det här är helt otroligt, den här lilla spiken. Men varför är de böjda? Vad vill den? Varför skulle... Vem Nej, nu ska du ner. Bra. spikar du ofta? Har du... Varför skrattar du där uppe? Nej, men den vill ju inte. Nej, nu blev den ju sned här. Dina är faktiskt också sned. Ja, men du kan vara sned. Jag tror vi Ja, måste gå Josefin, vidare med godkänt. programmet. Jag sitter kvar här då. Jag sitter kvar här. Okej, det här har man ju liksom... Hallå. Men alltså det här... Kom igen nu då! Ja, men jag måste ju få något form av... Men varför låter det ingenting? Hur gör man?
Så, var jag, det är det är inte- godkänt. Ja, Ja, men var inte det... hur ser det ut? Jag tror nog att det var ett litet ljud där. Nej! Jo, ja, jag tror nog att det var ett litet ljud där. Seriöst. Okej, ska vi se här då. Nej, inte godkänt. Men- 5 sekunder ska det vara. Jag är så stressad. Det var riktigt. Det är ett ljud där. Ljud där. Vad var det? 5 sekunder. Alltså 5 sekunder är ju liksom länge helt plötsligt. 3, 4, 5. Ja. Nu får du skynda dig. Nej men klockan! Jag tror jag var klar före dig ju. Vad Men du bra vann det känns. klockan. Vad bra det Nej. känns. Missa klockan. Vad förlorar jag igen? Jag skulle kunna börja gråta nu. Men Mina damer och herrar, grattis. en ny kosläppsassistentmästare korad. Du har vunnit Hampus. Lite mer glädje förtjänar jag ändå. Okej, stort grattis Hampus! Du är dagens kosläppsassistent. Tack så jättemycket. Varsågod. Herregud, nu är det bara några minuter kvar till Oj. kosläpp. Nyckeln. Men innan vi går vidare, Joakim, får jag nyckeln? Nyckeln. Är det Ära. nyckeln till dörren? Men du, jag är ju med då att vi får ju då mjölkfunktionerna. Så långt är jag med. Men vad behöver de för att må bra? De behöver tid och utrymme att faktiskt utföra sina egna. När korna mår bra, då mår jag bra. Och då fungerar allting. När de mår bra så är de friska och glada och de kan ut och röra sig och få motion och gå in där och lägga sig och vila om det är varmt. Det är ju fantastiskt. Hur ser man att de mår bra då? Blanka och fina i pälsen och friska. Det är så? Ja, Jaha. så det är Men- det enklaste. Du ser då att de är friska och glada och så vidare. Men mat och dryck är ju viktigt för alla. Och hur mycket äter eller dricker en ko på en dag? Alltså, korna äter ju i princip en stor skottkärra med foder. Det är alltså, tänk dig en stor skottkärra med foder. Så, Äter de det? Hur mycket kilo är det liksom? ja, alltså, upp till 60 kilo, 50-60 kilo. Det är ju vad jag Det är helt väger. sjukt. Ja, De äter mig om dagen. ja. Det är mycket. Vad dricker de Så då? dricker de ännu mer än så. De dricker ju upp till 80-90 liter. 80-90 liter? Ja. Så det är en Hampus och en Josefin ungefär per dag? Underbart. Ja, okej. Helt otroligt. Men vad väger de då? Så de väger 700-750 kilo. Vad sa du? 700? 700 kilo Det är mäktigt. till 750 kilo. 750 kilo. Det är mycket. ju... Det är mycket. Det är mycket. Men alltså, det här, du känner dina kor. Alltså, några kor som vi fick stöta på förra veckan var lite så avvaktande och sådär. Kan du se nu vilka när de springer ut, vem som kommer ta täten, vem som är lite mer blyg? Vet du liksom vilka som kommer ha vilken roll? Korna har ju väldigt mycket rang mellan sig. De vet ju, de har ju en strikt hierarki. Det är så? De vet vilka som är de stora damerna som tar för sig. Och sen har vi de där som är lite bakom och smyger med. Så ja, självklart, jag vet inte vilken ko som kommer att kliva ut först. Men jag vet vilka kor bland vilka kor det kommer vara. Har du någon du tippar på? Nummer 337? Nej. Nej. Det finns några stycken som är ganska givna att stå där vid dörren. Men när var du med om ditt första kosläpp då? Ja, det är länge sedan nu. 90-talet. 90-tal, ja. Det är Men ett det är tag sedan. nästan typ 30 år sedan. Ja, 30-årsjubileum. Ja, börjar närma oss där. Det är så. Ja, Men om det är så länge ungefär, och nu är det ju bonde, 2020-bonde. Hur är det då om vi backar och jämför 2020-bonden med bonden för kanske 20-30 år sedan? Den stora skillnaden är att tekniken har faktiskt gått framåt. Ja, varje bonde kan ju idag ta hand om fler kor Ja. och ta hand om mer mark än vad man kunde göra på den tiden. Tekniken var ju inte utvecklad, så att det är det som har fört oss framåt. Ja, just det. Och därför så är vi färre bönder också. Ja, och tekniken hjälper till då helt enkelt. Ja. Det är ju fantastiskt. Josefin, vet du vad det är dags för? Kosläpp! Det är dags för kosläpp! Äntligen! Ska vi börja ta oss mot... Ja, lite handsprit för att händerna. Du kan ju leda oss. Ja, faktiskt. Så titta vad jag fick. Ja, Nyckeln. jag är avundsjuk. Ja, men det bör det vara. Ja, men grattis. Ska vi börja med lite... Vi kör lite vatten här först då på... Jag tar tvålen här, ja. Ja, Och så får jag du... Häller du. Ja, vad bra. Vi tvättar ju händerna nu, det är ju viktigt här nu. För att även kor, det ska vara hög hygien antar jag. Ja. Ja, det är ju viktigt. Och du, vilken var tvålen då? Ja, men tvålen var den blå. Ska jag hälla på dig nu då? Ja. Ja, okej. Här turas vi om.
Hur känns det då, Josefin, att förlorat igen? Alltså jättetråkigt. Jag tyckte att jag hade bra chanser här i sista tävlingen. Men jag är glad för din skull innerst inne, så det vet du att Ja, men du ledde ju ganska stort. jag får ju där. se kosläppet i alla fall. Alltså, Du får i alla fall se det. Det är nog med vinst, tycker jag. Så. Ja, Jocke, är vi redo? Ska vi gå mot Vi är kosläppet? redo. Då, vart går vi? Här? Vi är redo. Vi går ut här. Hörde ni? Ja, Josefin, ha det bra. Lycka till, Hampus. Tack för att du ställde upp i alla fall. Ja, men tack. Det är ju ett försök. Det var ett gott försök, tycker jag. Aha. Så vad ska jag tänka på nu då, Jocke? Ja, först och främst ska vi väl ta och öppna dörren. Ja, det är ju bra. Han kan ju det här. Vill du ta mina manuskort här? Du ska ju ändå bara stå där, så vi gör så. Tack. Öppna dörren, sa du? Ja. Ja, det är en av Och då grejerna. Och vad händer trycker då? vi in nyckeln och sen trycker vi upp dörrarna och sen ställer vi oss här på sidan. Jag måste gå in och öppna en grind. Alltså nyckeln är ju som någonting Hagrid har i Harry Potter. Det här är ju en Ja. riktig nyckel alltså. Ja, du vet, det ska ju vara riktiga grejer. Ja, okej. Är det bara att göra så? Ja, det är bara att vrida på den så kommer den in. Och till er som står där, eller sitter där hemma nu helt enkelt, sitt kvar där nu, för vi kommer ju nu släppa ut korna, ha ett fantastiskt kosläpp och fira våren. Därefter kommer vi då livesända lite slow-tv i en hel timme, där vi då kommer titta på korna i en hel timme. Och sedan så är vi såklart tillbaks nästa lördag igen på en ny gård. Så tack så jättemycket för att ni tittat. Men nu blir det kosläpp, så var beredda. Är det så? Ja. Jag vill inte göra fel, Josefin. Kom igen, dra upp den. Hårt! Hårt. Ta i då. Nej men gud! Så. Nej men, så. Vad möts vi av här? Så har vi smartgaten. Så öppna upp den lite grann bara där. Okej, jag håller upp. Så. Var ska jag hålla mig nu då? Ställ dig på andra sidan. Vi har då här ko 0367 som är först ut i år här på bondgården. Var det den du hade tippat på? Vi vet inte än om det blir hon. Inte. Okej, var ska jag hålla mig? Vid kanten där. Vid kanten, okej. Jag står här. Alltså jag kan ju inte stå här. Jag är Välkomna ut. Släpper vi ut dem. Kosläpp! Hejsan! Välkommen ut! Det blev 04.56. Ja, 04.56. Vi tar dem det lite försiktigt här i början och sen får vi se. Titta vilken skutt! Vi skuttar direkt. Kolla! Ser du det? Så de verkligen hoppar med fin brun ko. Nej men gud! Vilken fart! De är ju överlyckliga, vad roligt. Alltså Vilket, herregud. Alltså gud vad söta. Välkommen. Kolla på dem. Grymt. Oj, galopperar Men påminner verkligen. inte det här lite om studentutspringet? Jo, lite. Ja. Lite. Där tog det lite lugnare va? Ja. Nej, där kom det igång. Den kommer igång. Oj. Det är fullt ös. Ja, men den där är lite mer lugn och... Nej, Jesus Christ. Alltså, Josefin, är det inte väldigt mycket skutt här? Ja, men så mycket skutt. Hej, vad Det är kul. Det ska vara fart på dem. Ja, du Joakim, tack så jättemycket för att vi får vara här. Så glöm nu inte att kolla vidare här på sändningen där vi kör lite ko-tv. Nej, gud. Oj. Där kommer den, ja. Ja. Men titta. Det är fantastiskt när de rör på sig. Hur kommer vi härifrån nu då? Ja, vi får nog stå här då. Vi får nog stå här ett tag, va? Ja, bara njuta av utsikten när korna går. Ja, nu ser vi ju då när korna är på väg ut här. De kommer skuttar. Sträcker ut sig mycket. Vi har ju då en ko vi får följa här, från kons perspektiv. Ja. Så vi följer ju med här på resan ut då. Inte first person, utan co-person. Co-person. Så att ni får ju se en riktig kosläpp från kornas perspektiv här. Ja. Oj. Där går vi vidare. Älskling. Vissa har bråttom. Vissa har bråttom. Och så ser vi, vissa är lite lugnare och andra bara vräker på. Ja. Fort ska det gå. Fort ska det gå. Fort ska det gå, ja. Hej, sötis. Ja, ut och lek. Är det inte helt magiskt också att vi fick solsken nu precis när det drog igång? Ja. De hade ju lovat mycket sämre väder. Ja, men... och så fort du släpper ut dina kor, då säger vädergudarna nej, sol ska vi ha. Välkomna ut. Ja. Välkommen. Du är lite efter här, men det är helt okej. Bralla på rejält. Det är så kul när de kommer studsande ut. Och här kommer de, många på gång. Många samtidigt. Och vad den sparkar. Det är helt sjukt ju. Ett stadigt trav.
Och här har vi skutt istället. Och det är... Oj, nästan en liten sång. Ska vi gå framåt och kolla lite? Ska vi gå ut i hagen här lite? Ja. Josefin, vill du följa med ut i hagen? Ja. Följ med ut. Då ska vi se. Här har vi ju lite kameror ute på fältet då, så ni där hemma kan följa med. Hur tyckte du om kosläppet, Josefin? Nej, men underbart, och de skuttar så Visst mycket. är det? Titta vilken fart vi har. Glädje och hopp och skutt och solen kom fram precis. Ja. Vårskutten. Ja, men det här är helt underbart. Du, Josefin, tack så jättemycket. Ja, men tack själv, Hampus. Ja, och bra tack, jobbat Jörgen. till vinsten. Ja. Så gör vi. Vad bra. Kan vi stå här och njuta? De har redan rört sig dit bort. Ja. Hur kommer det sig att de valde där borta, tror du? Favorite. De har ju lite kompisar där på andra sidan vägen. Yes. Ah, det är Ja, polarna. Så att, Hej. det är polarna. Så att nu Förstår. vill de kontrollera alla staket runt om. Så de kollar runt hela hagen nu och kollar om det finns några nya öppna ytor. Äter lite gräs, trevligt. Ja. De prioriterar olika. Ja. Gud, det är verkligen hopp och så upp med bakbenen. Alltså nästan Ja. som att de stoppar händer. Men det är lite i någon sekund. breakdance-aktigt. Ja, så kan man ju kalla det, absolut. Breakdance. Ja, Woo! men det är ju så fascinerande det här. De är så söta, korna. Är det någon ko kvar där inne, tror du? Eller har Det alla finns några tagit- stycken. Det finns alltid några som inte riktigt sådär. De tycker att det är lite läskigt och Ah, okej. det är lite ljust och Men det sånt. är verkligen så att de har olika personligheter. Ja, allihopa. Det är De är som, det är som folk. Det är som Det är som folk. Ja. Det finns vissa som är burdusa och framåt och andra som är lite mer timida, Lite mer lugna. ljudna. Ja, Ja. Så Men, är det eh, olika personligheter. då njuter jag av en timmes ko nu då. Ja, underbart. Ja. Grymt. Ja. Jocke kommer hoppa på hästen och hetsa innan det är Ja. Jag kan hämta upp det var mitt huvud. Ja. Max, om du backar så kan har den här också en bild. Du bara går lite ditåt. En meter vänster så är en bild här också. Det är jag.
Kan jag sätta på centerscan på den här eller kommer vi tappa det? Centerscan på den här. Jag vill kolla. Vart är kon? Inte det som har gått? Nej, vänta, där var det inte. Nej. Jag förmodligen lagt på. Very slow TV. Nu pass på